du orolig för din pension? Nej, det är jag inte. Nej, pensionsspara kanske? Nej, det tror jag inte. Det var någon som sa att det inte lönade sig längre för ett tag sedan. Ja. Men jag är dålig på att planera ekonomi och så. Det brukar lösa sig. Det låter bra, men är det bra? Skapandet av alliansen är det mest strategiska du har gjort för Sverige utifrån ett borgerligt liberalt perspektiv. Förklara för mig, var ska du ta de pengarna ifrån? Det hade varit klädsamt att man faktiskt gör det. Att man står här och säger att ja, vår budget går ihop, det är bara struntprat. Det gör den ju inte alls, den är underfinansierad. Den är oerhört underfinansierad med tiotals miljarder skulle jag vilja påstå. Därför att man inte förstår att det här kostar pengar. Tack. Replikskiftet är därmed avslutat. Nästa replik har begärts av Annie Lööf, Centerpartiet. Varsågod. Nej, men det är precis som Stefan tidigare sa. Det är inte det som är vägen för att vi ska just vara det land som både välkomnar de som har skyddsbehov. Vi ser idag att det är fler som flyr än någonsin sedan andra världskriget. Vi håller på att i Europa göra Medelhavet till det nya Auschwitz. Den fråga vi borde diskutera är ju... Hur lyckat var det, skulle du säga, att använda just jämförelsen med Auschwitz? Nej, alltså man kan alltid sådär i stundens hetta när man vill ge uttryck för en enorm frustration över det pågående mänskliga brott som sker i Medelhavet. Om man tar till det är svårt att hitta de rätta kraftuttrycken. Och jag är den första som ber om ursäkt om det är någon av de grupper som är med Hitlers brott mot judarna, mot zigenarna, mot homosexuella. Ni är ju två språkrör, Åsa Romson finns också, men hon är inte med eftersom det var du som skulle komma. Nu var det lite blåsväder sist runt henne när hon var med i en debatt på SVT då, där hon jämförde båtarna, flyktingbåtarna som kommer på Medelhavet där jättemånga människor dör med koncentrationslägrena. Ibland undrar man så här, det är inte första gången hon hamnar i lite blåsväder. När du sitter och tittar på henne på TV, sitter du och biter lite på naglarna så där och väntar på? Nej. Nej. Jag är väldigt stolt över att få jobba med en mycket intelligent och intellektuell person. Är det alltså beskedet idag från Annie Löfven? Annie Lööf. Han begärde mer tid för han ville att partierna skulle komma överens. Till slut så lyckades man komma överens om det man var överens om. Men man var också väldigt tydligt överens om vad det var man inte var överens om. Och det handlade om begränsningen av vinst. Nu försöker du tolka in det som att man var ändå överens om att man inte skulle göra några begränsningar av vinst. Jag skulle vilja att du återkommer och redovisar exakt var i den överenskommelsen vi. Du vill spekulera i hur många tusen, det börjar ju låta som 10 000 tyska bögar kanske kommer till Sverige. Har ditt förtroende för Åsa Romson påverkats? Jag har förtroende självfallet för Åsa Romson, så är det.